Vi har precis lyssnat på Vårdförbundets rapportsläpp om hur vi ska säkra kompetensförsörjningen i vården för framtiden. Anders, vad säger du efter samtalet här? Jag tycker dels har det varit ett väldigt bra seminarium och det är en väldigt bra rapport som visar just på de här stora behoven vi har med att rekrytera medarbetare i framtiden och just behovet också att vara långsiktiga och veta liksom hur ser utbildningsbehoven ut och vad kan vi göra som arbetsgivare. Så att det har varit en bra förmiddag. Så att det behövs en gemensam samsyn och gemensam strategi och där tror jag vi kan bidra utan att vi för den skull flytta ansvarsgränserna, för de ligger ju kvar, men vi behöver ha en samlad bild, det tror jag är viktigt. Jennifer, du var ju också med här som panelen och representerar studenterna. Hur tycker du att panelsamtalet var? Ja, som jag har sagt tidigare så tyckte jag att det har varit väldigt givande. Det är väldigt intressant att höra vad alla har för åsikt, hur man ska kunna gå vidare med det här problemet. Och det känns som att alla har en samlad bild och en gemensamt mål man vill nå till. Sen vägen dit är väl själva diskussionen. Men SKL och studenterna, skulle inte ni kunna fortsätta diskussionen här? Vad känner du efter idag? Det finns mycket kunskap och vilja och engagemang här bland studenterna. Ja, absolut. Och det är viktigt att vi har en dialog. Och det är klart att ska vi se till så att fler unga människor eller äldre människor söker sig till vården i framtiden, så måste dels möjligheten att utbilda sig men också att komma till en vård som är i framkant och är attraktiv. Så att vi behöver ha dialog och vi behöver se lite längre än vad vi har gjort tidigare. Tack så jättemycket.